Dagens barn rör sig för lite. Forskning visar att majoriteten inte når upp till rekommendationen om fysisk rörelse varje dag. Det vill vi ändra på. Rörelsebanken är ett inspirationsmaterial med grundmotorisk träning för barn mellan 7 och 12 år. Den är skapad av Gymnastikförbundet och är en del av Riksidrottsförbundets och Svenska Spels satsning Framåt för fler i rörelse. Innehållet ger dig som skolpersonal eller idrottsledare förslag på övningar och lekar som du kan använda i din verksamhet. Tillsammans får vi fler i rörelse.